Vilka är Miljöpartiets viktigaste frågor i valet 2010? Att vi ska ta hand om miljön, om naturen och sluta att släppa ut en massa gifter och andra farliga saker som gör att det blir miljöförstöring och naturen dör eller att vi får ett förändrat klimat på jorden. Vilken blir den största skillnaden med en rödgrön regering mot den regering vi har idag? Jag tror att den största skillnaden som kommer märkas är, förutom att vi satsar mera på att bygga fler järnvägar och fixa bättre bussar och sånt som är bra för miljön, så är det att vi kommer att lägga mera pengar till skolan och till sjukhusen och även att det ska bli större möjligheter att studera på komvux eller på universiteten än vad det är idag. Men spelar det egentligen någon roll om man röstar på Miljöpartiet, Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet när ni ändå planerar att regera ihop? Det spelar absolut roll att rösta på Miljöpartiet, därför att det är vi som kommer i den här regeringen och vara de som verkligen jobbar för att miljön ska vara en viktig fråga och för att vi ska lägga mer pengar på att få fler järnvägar, för att vi ska få en vindkraft istället för att vi ska ha kärnkraft eller kolkraft. Och att vi kommer att satsa på att man får bättre bussar och spårvagnar och tunnelbanor och sånt. Så att det kommer att göra skillnad att rösta på Miljöpartiet, absolut. Vad vill du säga till den som tvekar om att gå och rösta i valet? Jag tycker att det är kul att gå och rösta. Det är en bra anledning. Det är bara en gång var fjärde år som vi får chansen att rösta och bestämma vem det är som ska vara i regeringen. Och ja, om man inte vet vad man ska rösta på så går det bra att rösta på miljön. Och då är det Miljöpartiet som är det bästa, tycker jag.